Jag talar ju dansk med svensk accent, så om det är något som jag inte kan förstå så må jag stäcka upp en hand. Ja. Är så Martinus verk heligt? Det är ju det stora spörsmål. Och det här året, helig, det är måske någon som syns att det har inte någon plats i det moderna samfundet mer. Det är något som har med religiösa skrifter och med Bibeln och så vidare. Men i det så menar man att det är då inte riktigt något som är heligt. Moské kan man se det lite på, som på spoj, alltså att man menar att ja, det där är heligt för dig, din hobby, eller det är din baby, säger man moské på engelska. Men och så finns det ju det som menar att när det drar som Martinus så är allt det religiösa eller det heliga, det är en parentes innanför ramarna av verkets egentliga innehåll. Så helig, det kan man säga att det de flesta tänker att det har med Bibeln och religiösa texter att göra. Och enten så har man respekt för de gamla texter själv om man inte är troende, eller också så har man inte någon respekt i det hela taget. Men det är liksom förbehållt dessa religiösa texter. Men Martinus, han bor ju själv år som kan missförstås. Han har ju år som kommunism, kristendom och sexualitet med en lite annan betydning än det som vi vant till. Och spörsmålet är ju så om någon har monopol på begreppen. I det så har man nästan inte lov till att snacka om kommunism. För så tänker man på Stalin och Mao och diktator och allt möjligt. Men det har ju inte med kommunismen som sådan att göra. Men det finns ju ting i livet, i världen, som människor alligevel uppfattar som heligt, själv om det inte beror året. Om det drar sig om familjen, för exempel. Om det drar sig om ens barn. Eller om det drar sig om att man är alltför avvigande på det sexuella området. För exempel, det är heligt att det inte är någon som gör några övergrepp på barn, för exempel, så är det någonting som man uppfattar som heligt. Och om ens barn är i fara, så kan det också uppfattas som att de ska inte komma i min familj här, för det är något heligt för mig. Så man kan uppfatta det som heligt själva man inte bor året. Men om man nu söker på ordet helig i Martinus samlade litteratur, vi har ju den möjlighet att man kan söka på Martinus instituts egen webbsida. Där kan man söka på begreppen. Och då visar det sig att Martinus har boet året helig 1500 gånger. men självföljligt så är det med helig vrede och helig böer, det är ju inte lide som vi ska snacka om här. Men det finns andra, många, många tillfällen var ordet bor mer allvarligt. Och jag har prövat att göra en lista på vilken måde som Martinus bor det ordet helig. Och så är ju det jaget, gur och det levande univers är ifölje Martinus helige. Det högste tillbärsesplanet och det levande väsens kontakt med gud, det är något som är helig. Den högste sandhet, visdom, viden, intellektualitet, osälvisk kärlighet,
Och den högste vilje betegnes alle som helige. Åndsvidenskap och kosmiska analyser benämnes också som helige. Och så har vi den helige ånd som Martinus bor i flera lägenheter. I betydningen Guds bevissthet. Kosmisk bevissthet, allkärlighet, intuitionsenergi och sexualitet benämnes som helige fenomener. Och Martinus knyter ju an till den bibliska betydningen av helion med talsmannen eller hjälparen, den helion, kristlig enkomst och den rene intellektualiserade kristendomen. Men det är självfallet någon som är fri från kyrkliga dogmer och vrangföreställningar. Och så har ju vi livsmysteriets videnskap och den högsta moral som är också helig. Men i hvert fall så är ju spørsmålet att någon syns ju att man ska inte gå allt för man ska inte gå allt för mig in i det finns livfram det som menar att man går allt för mig in för Martinus och man glömmer livet i övrigt. Och så är ju spörsmålet. Alltså jag kan ju fortälla lite om hur jag har uppfattat det i mitt liv. Och jag har ju studerat Martinus hela mitt vuxna liv. Och det har utan tvivel räddat mitt liv i vart fall. Jag vill inte stå här om jag inte hade kommit i kontakt med det här. Och det stämmer fullständigt med mina egna livserfarenheter och tankar. Och jag hade liknande tankar allereden innan jag kom i kontakt med Martinus världsbild. Så för mig, jag menar inte att det är någon verklighetsflukt eller att jag skulle vara okritisk för det att jag fullständigt har anammat, jag har tagit till mig Martinus analyser. Och det är också många andra människor som finner tröst och hopp i denna världen genom att de har fått har kommit i kontakt med denna världens bild. Och för mitt vedkommande så är ju det Martinus skriver ju titt om hänvisar till Bibeln och Kristus och bön och den personliga gudskontakt. Och det är inte något som har förstyrrat mig. Jag är inte intresserad av att gå i gudstjänster eller i kyrkan, men jag kan gott lika kyrka om det är tomma. Så man kan sitta och nyda av atmosfären. Sådär. Men jag har inte någon behov av ceremonier och gudstjänster och den slags. Så det är inte det, men jag har heller inte något emot Kristus och Bibeln och Gud och det hela. Om man läser den med kritisk sans. Så på en måte kan man säga att Martinus själv var religiös i sina texter. För det vrimlar av referenser till Bibeln och Kristus. Och han vände tillbaka igen och igen till skapelseberättningen i det gamla testament. Det där med skapelsen av människan i Guds bild. Men det är slett inte förbundet med någon som helst dom, ritualer eller sakramenter. Så spörsmålet är om man ska se denna form för religiositet som ett framskritt eller tegn på omodenhet. För det är ju det många som menar att man ska ta avstånd från det här religiösa. Men att måla sig på en utvecklingslinje, det är kun naivt. Det behöver man slett inte diskutera. Det är inte intressant det där, hur hårt man kommer fram i utvecklingen. Allt får löpa i sitt eget tempo. Men så är ju det intressant att vidare. Vad är det egentligen som är heligt
i världens bilder. Är det texterna eller är det Martin Husell? Vi kan gott kia lite på personen Martin Husell. För han vill ju inte framhäva sig själv som person. Men och de flesta menar ju det att man ska fokusera på hans arbete och inte på han själv som person. Och det är ju riktigt nog, men samtidigt är jag parat till att sätta frågetecken vid denna påstående. Och jag ska förklara varför. För det en person med en mental funktionsnedsättelse ville aldrig någonsin ha kunnat formulera sådant ett världensbild. Och det är liksom, man kan inte förvänta sig att en amatör ville ha kunnat formulera Einsteins relativitetsteori. Det må ju vara någon sammanhang mellan personen och det verk som man skriver. En mental överensstämmelse. Så om man nu är intresserad av världensbilder och analyserna så må ju man också stole på upphovsmannen. Och stole på författaren och hans hänsikter. Ige. Så spörsmålet är, var Martinus unik eller var han måske kun en allmänlig författare bland andra? Är det överhuvud något som kan kallas kosmisk bevisser? Och kan Martinus i så fall ha varit i besittelse av detta, denne? Vad betyder det att ha kosmiskt bevisset? Och ville Martinus ha varit i stand till att formulera sin stora världsbild? Orden är sådan bevisset, där avskiljer han från alla andra. Men Martinus själv ville kamouflera sin person. Det finns många referenser som man ser att han i det dagliga framstod som nästan en värre annan person. Och när man nog tänker sig en vis man så har ju vi några fördomar, några föreställningar om hvordan en vis man ska uppträda och se ut. Måske. Och det passar slet inte på Martinus. Han hade inte någon speciell toy eller att han satt på någon torn eller som en guru eller på någon mästare. Han kom från fattiga kår och växte upp under oansynliga sociala förhållanden. Och därför så kan det vara svårt för många människor att se sammanhängen mellan Martinus som person och hans verk. Och så kom ju den myten att man begynte att tala om herr Thomsen och den kosmiskt bevisste Martinus. Och man prövade alltså att skilja det bägge är det. Men Martinus, i en privat brevkorrespondens mellan Martinus och en vän, så uttryckte Martinus sig själv sådan: herr Thomsen är det bjerg man först ska bestiga för att se människan Martinus. Så det är ju lite intressant. Han synes ha ment att en materiell position är det som försynet företräcker när det gäller att åbenbara den gudomliga ånd på det fysiska planet. Att han eller hon måske framträder i så stor social beskedenhet, skriver han i omkring min missionsfödsel, eller på annan måde nödtvunget må leva i krybbens närhet eller omgivelse, att han, hon, måske inte går i kirke, inte är medlem av den eller den religiösa sekt eller bevise, jag måske ändå till syn eller den är irreligiös, upptaget och född under förhåll du vill kalla synnerlig, såsom orden för äktenskap, orden dåb, orden konfirmation, garanterar icke att nämnda person icke är bärare av den gudomliga bevissthet, är inkarnationen av den heliga ond, tvärt emot. Så det skriver han alltså själv. Och i juleevangeliet skriver han: kännetecknet på att ett jordmänniskligt är ett kristusbarn är alltså detta, att det omkring det till synelärdande
icke är någon särlig överdådighet, är materiell eller kosmisk rikedom. Berg är fattig och beskrivna materiell eller kärleliga förtryckse, finner vi det nyfödda Kristusbarn. Och i Livets bok, bind 6, skriver han, det är en dialog mellan godomen och den invigde godesson. Därför må det kosmiska väsen jag sänder till en sådan värld som mitt sänderbord eller lysbringe alltid föres i stallen och lever i krybbens närhet, vilket vi ser i ringe kor. Själv om hans visdom till världen blir fundamentet för miljoner av människors levebröd senare hän, når den är blivit anerkänt av allmänheten och min ordsände lysbringe åter vänt tillbaka till mig. Så man kan lätt undervärdera Martinus på grund av hans enkla, oförstilte framtoning. Och Lars Nibelbang, som var den första samtalepartner som Martinus hade, han spurte Martinus om han inte kunde visa något om sin andliga storhet i praxis. Alltså i värdighet. Och så säger Martinus att nej, min vän, visst du vill hjälpa människorna, försök då ändeligen icke att påvisa deras fel eller röra vid deras så kallade dåliga sidor. Försök däremot att vinna deras fulla förtrolighet vid hjälp av ditt väsen. Så han ville slett icke liksom avslöra sin andliga storhet. Och han skriver ju i Gran Cursus att jag är icke favoriserad av Gud, vilket någon vid mig det är särligt. Jag är inte en ontejelse för det hela, det är absolut icke. Jag har en eneste smule viden som det icke vill komma till att få på samma måde. Jag har icke en smule viden som det icke vill komma till att få på samma måde. Och sen är det intressant, syns jag också, i ditt eviga världensbilde 2, symbol nummer 23, skriver Martinus om Kristus. Men jag menar att det underförstått talar han också om sig själv. Det är min förtolkning. Kun mig ett få av hans samtidiga kunde se Kristus be jordmänniske organismen. Dessa få människor var hans discipler och hans närmaste tillhängare. Och dessa människors syn av Kristus var då icke helt stabilt och permanent. Det blaffrade mig. Till tider såg det tydligt Kristus bär jordmänniskeorganismen och älskade och tillbad ham. Till andra tider tillsåg deras egna selviska eller ofärdiga tanke struktur världenskelösaren. Och det såg då kun kamouflagen, hans allminneliga jordmänskliga framträden, och glömde i sådana ögonblick helt vem han var. Han förklarade också att han absolut icke gjorde krav på att vara vidande innanför videnskap eller akademiska fackområden. Det var ganska orden för hans mission eller förpliktelse och ansvar. Han var ju outdannad. Och det finns ju andra människor som har det viden på det materiella området innanför videnskap. Det behövde inte Martinus visa, det kan man själv förbinda. Så därför är det ju lätt hänt att man ser sig blind på hans kamouflage och ser han i värsta tillfälle kort som ett naivt eller primitivt människa med stora moraliska fel. Ja, det var också med hänsyn till det att man, som i gått vid, så har det ändrats en massa i hans texter. För det att man gärna vill modernisera texterna. Men Martinus själv önskade att ingenting skulle rättas i hans böcker. På ett torsdagsmöte 1970, finns det dokumenterat att Martinus säger att om något är skrivet primitivt så ska det bli stående primitivt.
Folk må gärna se att jag icke är särlig beläst. Stavefejl må gärna efter samråd rättes. Och det är alltså ett torsdagsmöte. Martinus kameradliga uppträden i världen kunde därför medföra att man glömte vem man hade med att göra. I det följande citat skriver Martinus om Kristus, men jag menar att han skriver om sig själv här också. Där kan under tiden värd tillfälle vår enkelte av disse i deras dagliga samvär med mästaren, där är hjärtlig och kameratlig i sin värmåde och således ganska blottet för all ceremoniell etikett, glömmer hans åndliga storhet och ofeilbarhet. I sådana tillfällen kan det hända att de pågällande discipler icke kan förstå mästaren i det han ju icke handlar åt vad jordiska motiv eller medeltida lokala tillstånd. Hans planer är på lång sikt för århundradena, jag står nog för årtusendena. Mästarens dispositioner kommer därför icke alltid till logiskt eller intelligensmässigt att passa in i det rent medeltida aktuella lokala förhållet. Och gängse uppfattas av moralitet, men passar naturligtvis ofärdbarligt in i påsynets stora gudomliga plan med mänskligheten, som man odelukar är inviget till att följa, oavhängigt av så än mot kostet. Ja, själv i sådana tillfälle både eventuellt kan föra han till trävet av sina vänner, föra han till Golgata, föra han till korsfästelse. Detta skriver han i påsk. Och han i övrigt så lär han icke det minsta skuld på vilken betydelse han tillärde sitt verk. Han menar ju att det han skrev det var ett tredje och sista testamente. Efter detta testamente behöver inte ett människa längre andres vägledning. Man kan alltså själv utvecklas fram till den stora invisa andliga födelsen. Och han menar ju att det är nödvändigt att människor känner världsbildet. Så det är någonting som alla må komma till att studera och läsa. Förr eller senare, alla människor på jorden, för att nå fram till den kosmiska, det kosmiska bevisstheten. Och det är också intressant, om man läser i Livets bok 1 så skriver han något i stil med, alltså jag prövar att genfortälla det från min hukommelse, men det är alltså att människor som har kommit så långt i utvecklingen att de har begynt att få kosmiska glimt måske, och som har utvecklat sig, som är långt framme i utvecklingen, de kan inte mer födas på jorden. De blir nött till att födas på andra klorer, i andra världarna. Var de liksom kan komma vidare den sista stycken väg till kosmisk bevisning. Men så skriver han i det eviga världensbildet 2, symbol 21, att nu kan människor utvecklas hela vägen fram till den kosmiska bevisningen här på jorden. Och samma tanke uttryckes i Livets bok 5. Man kan kunna läsa rubriken, titeln, i stycke 1807-95. Och titeln lyder: Vårledes jordmänniske i kraft av åndsvidenskapen nu har fått betingelse för att kunna uppnå den stora födelsen på jorden. Så vad är det där har skett emellan Livets bok 1 och Livets bok 5? Ja, han har skrivit tillräckligt. Han har levt tillräckligt med analyser för att människorna ska kunna utvecklas hela vägen fram till kosmisk bevissthet här på jorden. Så nu behöver man inte mer flytta till andra planeter. Nu är det möjligt att studera åndsvidenskapen. Och det är alltså inte någonting som är marginellt eller vid sidan är. Det ska alla människor göra. Varför ska man lära biologi och matematik och allt möjligt spår
Men man ska inte lära hur livet är sammansatt. Och det är intressant, det är ett föredrag. Alltså Martinus, han lärde ju inte skol på sin viden. I bevissthetens skriftstoffe, ett föredrag. Det blev hållt i Klint 1909 och Tress. Så fortæller han att han fick gave att kunna analysera världens alltets struktur i bilder och text och symboler. Och allt kan studeras. Så kan de se Martinus. Ja, men hvordan kan du veta att det är riktigt? Det kunde ju gått vara att du har tagit fel. Och så säger han, jag kan inte ta fel. Maj är bestämt. För jag har inte uppfunnit det. Jag kan visa att vår enaste analys är den för till slutfacitet kallighet. Och det är inte ett enaste ställe för till det motsatta. Därför kan jag säga att det är inte något högre än denna åndsvidenskap den nu är skapt. Och det kommer inte något högre. Och den vill komma att bära den kommande världens kultur. Och han tillföjer så att det som är mottagligt för det tredje testamentet är den kommande världens kulturs pionjär. Samtidigt så spurte ju Lars Nibelvang vilken väg är den kortaste till att bli bevisst i Gud. Och Martinus svarade, människa begynner med att be till försynet. Själv om försynet ännu inte blivit till verklighet för dem, må de alligevel be det så gott de förmår. Efter honom blir det till en vänne och vännen blir till en ävne. Den man talar med lär man efter honom att känna. Och det har Lars Nibelvang fortalt i Martinus som vi huskar han. Så med andra ord kan man säga att bönen är den kortaste väg till kosmisk bevissthet. För det att man blir uppmärksam på livet och de begivenheter som man möter i livet. Om vi nu kikar på vad är det så som är heligt? Alltså jag har prövat att visa på den stora överensstämmelsen mellan Martinus framtoning som fysisk person och hans livsverk. Det är inte någon forskel mellan herr Thomson och den kosmiskt bevisste Martinus. Ska Martinus så uppfattas som en helig person? Nej, inte på den måten, för alla levande väsen, orden undtagelse, är helige. För det livet själv är heligt. Ingen kan vara mer helig än en annan. Men är det möjligt att finna någon annan författare i den samlade världenslitteratur där har varit i stand att formulera en allomfattande världensbildare där i alla hänseende visar att all kärlighet är universets grundton och att god rent faktiskt existerar? Så innehållet är ju bevis nog på Martinus storhet. Men han önskade alltså att kamouflera sig och gå i ett med mängden. För det är inte meningen att man ska dyrka någon person. Den tiden är förbi, hvor man dyrkade tillbär Kristus eller Buddha eller vem det nu är. Men kan man så spöra, är det så hans texter som är heliga? Ja, en text är ju kun ett redskap till att förmedla ett åndeligt idéinnehåll. Därför, den som inte kan läsa ser ju kun en massa obegripliga tegn och symboler. Jag tänker att många är ger. Är måske ikke bekant med notskrift i musiken. Är måske nulle. Men så är ju det liksom kinesisk. Alltså det är tegn och symboler. Men man kan inte läsa det, man kan inte förstå det. Men man kan lära att läsa det. För att en text ska uppfattas som meningsfull må man kunna tyda dens innehåll. Och innehållet upplevs som heligt. Om innehållet upplevs som heligt, vad än man nog menar med detta, så blir texten inte helig i sin egen natur,
men i samma grad som texten lyckas med att förmedla ett heligt innehåll. Man kan inte ändra en text utan att ändra innehållet i tillsvarande grad. Visst man kan ändra lite, ändrar man innehållet lite. Ändrar man texten maje, ändrar innehållet så maje. I bägge tillfällen ändras innehållet men inte lika maje. Och själv ett layout eller ett strukturell design innehåller en underliggande tanke eller idé. Visst man ändrar ett layout ändras den bevidliggande idé bevid layouten i samma grad. Så är det så själva innehållet i de texter som Martinus efterlår heligt. För att ett innehåll ska kunna betegnas som heligt ska det ifölje Martinus själv uttrycka den högsta sandhet, visdom, intellektualitet och kärlighet i en värld hänseende. Men kan något då göra krav på vad absolut sandhet? Ja, sandheten med stort S är icke relativ. Det finns icke kun din eller min sandhet så som man pröver att förstå det i det. Alltså det är ju det postmodernistiska tankemoden som säger att sanningen är subjektiv och men det finns ju också en högre sandhet. Den sandhet som är min och din och alles, det är ju kun en partiell sandhet, det är icke den hela sandhet. Och Martinus vänder sig primärt till den seriösa sandhetssöer. Och kun kosmiska analyser och åndsvetenskap kan uppfylla sandhet. Och det är detsamma som den heliga ond, eller kosmisk bevissthet, som är understöttet av intuitionsenergi. Nu är det sådant att många av de idéer som jag har fått till att skriva artiklar och föredrag, det har jag fått genom diskussioner med människor som har motsatt mening. Och det har ju så gett mig inspiration. Och denna artikeln är ett exempel på det. För det vi har ju allesammans forskjellige livserfaringer bägs. Så man ser forskjellig på många ting. Så egentligen ska man ju vara tacknämlig för att man får möjlighet att tänka tingen igen. Och i en diskussion som jag hade på Facebook så dukade följande problemställningar upp. 1. Hade Martinus i hänsikt att grundlägga en ny trosbaserad religion? Alltså jag förklarar ett vers av det här. 2. Är Martinus ord lov? 3. Ska det han skrev uppfattas som dogmatiska leveregler? 4. Står den kosmiska världens moral som Martinus formulerade över love och alla andra moral? Har Martinus presenterat ett alltomfattande världensbildare? 6. Är Martinus författare unikt eller är han blott en författare vid sidan av andra? Och självföljligt så är det inte någon ny religion som Martinus önskar att etablera. För han talar ju om den universella religionen där alla människor är medlemmar från födseln. Det är livets egen religion och det är inga rituella ceremonier eller gudstjänstförordningar. Religion betyder ju egentligen att man genupprättar förbindelsen till Gud. Och Martinus refererar ju till Kristus och Bibeln och bön och understryka vikten av ett personligt förhåll till Gud. Är Martinus ord lov? Nej, hans ord är kun lov vedrörande hans anvisningar om hvordan han önskade att hans livsverk skulle bevaras och förvaltas av det institut han själv stiftade. Där är det lov. Ska det han skrev uppfattas som dogmatiska leveregler? Alla levande väsen får lov till att göra deras egna erfaringar i livet. Så det ska kun uppfattas som en vägledning. Det är inte någon leveregler. Och det syns ju många att
Ja, det manglar något i Martinus, för han förtäller ju inte våra, vad vi ska göra. Ja, men det ska vi själv finna ordet. Den tiden är förbi hvor någon ska fortälla oss hur vi ska leva. Och, vi ska själv finna ut vad som är det riktiga och vad som är det förkert. Så det är kun... alltså om man nu tar motsättningen i islam för exempel, så är det mycket glädje för sin religion. För den beskriver lige precis vad man ska göra varje eneste timme. Men Martinus är lite motsatt. Det är kun rådgivning och vägledning. Står den kosmiska världens moral som Martinus formulerade över lover all annan moral? Nej, jag menar att det är i frihet som vi utvecklar oss. Men det betyder inte att man ska bli lov. Alltså att man ska bryta mot samfundets lov onödvändigtvis. Man ska ju pröva att följa och tillpassa sig det samfund som man lever i så vitt möjligt. Men det finns ju situationer var samfundets moral släpper mig efter. Vi har för exempel det här med militarism och att man blir militärnekter för man har samvittighet, att man vill inte delta i att mörda andra människor. Och så kan ju mycket överhålla samfundets lov i det tillfället. Men så vitt det är möjligt så kan man då gott vara en lovlydig samfundsborgare. Men där var det strider mot ens egen samvittighet, där är man nött till att gå emot det lov som är. För samfundet släpper mig efter. Och jag är själv militärnäkter, så jag har också suttit i fängsel för det. Så, inget så lång tid, men allihopa. Ja, har Martinus presenterat ett alltomfattande världensbild? Personligt så har jag aldrig stött på några andra förklaringar som är så omfattande. Jag har aldrig någonsin kunnat funnit i någon religion sådana förklaringar som har givit mig det hela. Och jag har inte kunnat tro på dogmer och teologier för det jag fann dem ologiska. Och heller inte innanför vetenskap. Alltså vetenskap, då målar ju man och väger tingen. Och det är ju riktigt nog det som man får fram. Men konklusionerna med Big Bang och allt möjligt och sorter och hål och så vidare, det är ju teorier. Och de teorier är inte någon som är tillfredsställande för mig. Så jag har inte funnit någon annan författare, jag har inte funnit någon som helst annan alltså innanför New Age eller någonting som ger mig det svar som jag önskade. Är Martinus författarskap unikt eller är han blott en författare för sidan av andra? Ja, det har jag ju svart på allredan. Jag har inte funnit någon annan. Han är inte blott en författare bland många. Och det är absolut ingen där har kunnat funnit på en linande världensbild. Så ja, innehållet är Martinus världensbild är i högsta grad heligt, påstår jag. Och det drar sig i verkligheten om ett religiöst verk. Men så ska jag förklara vad jag menar med det. Att den religiositeten är som nämnt intelligensbaserad. Och den är alltså en balans mellan födelse och högt utvecklad intelligens. Det som Martinus kallar högintellektualitet. Det är inte meningen att man ska tro på det, men om man upplever att det passar med ens egna livserfarenhet så kan man ju följa att man är mottaglig. Och Martinus hänvisar ju till Kristi ordsign om den helions genkomst i kommande tider. De kommande tider för 2000 år sedan, det är ju notiden. Det är Kristi genkomst. Men det är inte som person. Det är som den helige ånd. Och den helige ånd, det är helig bevissthet. Det är helige kosmiska analyser. En alltomfattande världensbild där romer livsmysteriets fullständiga lösning.
Det ter av mitt och förklarar fortsättelsen av det Kristus har sagt, men som människorna på hans tid ännu icke kunde bära. Så jag menar, det finns en direkt förbindelse mellan de gamla religioner och essensen i kristendomen och det tredje testamentet. Så i grund och bond är det densamma sig. Alltså om man ser sig blind på dogmer och missförståelse i Bibeln och så vidare, så kan man inte se sammanhangen. Men visst man fokuserar på essensen, så ser man att det drar sig om en och samma ting, nämligen Guds plan för mänskligheten. Guds övergripande plan för hela mänskligheten. Och det hela står alltså för något som är upphöjet och okränkeligt, som man inte kan röra. Det är den sanna kristendomen, det är kristendomens fortsättelse som är det tredje testamentet. Men liksom den gamla kristendomen blev nött till att tillpassa sig den världen, den omvärlden, med de människor som levde då. Och det var mer barska villkor, det var människor som var mer primitiva. Vi känner gott att det var korsfästelse, det var alltså... ett människas liv betydde inte som mig. Det var gladiatorspill och allt möjligt, den slags. Mm. Och därför så kom ju, utvecklades ju den här teologin som inte var särskilt logisk. Alltså, är Kristus människa eller god? Ja, Kristus är samtidigt människa och god själv. Och det blir ju ologiskt, men det var ju den hårde hud, katolicismen som Martinus kallade det. Men så är ju det att denna hårde hod finns ju också i det, kan man säga. För det människor har aldrig, alltså man kan tänka sig att den materialistiska, ateistiska fäsen som vi lever i det, den står ju det stället var man tror på religionen närmast. Ikke? Alltså, när man blir ateist och materialist så har ju man liebär vid sig det religiösa zonen. Och det betyder att människor, jag vill hävda att människor som är materialistiska och ateistiska är religiösa i grund. Och det märker man på att människor kan gott li ritualer, ceremonier, parader, kungahus och så vidare. Och vad är det annat än den gamla religiositet som i en ny form? Och där finns ju ett fragment av den samma hårdhet och stränghet som i den gamla katolicismen. Och det utlöser sig i helig vrede, rättfärdig harm, maskerad intolerans eller förföljelse av annorledes tänkande väsen eller väsen med en annan religiös uppfattelse. Och det är den hårde typ. Och Martinus skriver i Livets bok 1, stycke 105 och halv 30. Men den samma typen finns också i vår dag. Mm. Så den hårde hod existerar stadigväck. Ja, jag menar att vi nu har nått fram till att det finns två forskjelliga måder att närma sig det tredje testamentet på. Och det beror så på vad man har för erfarenheter, bevisen. Det är naturligt att det är människor som följer sig mest förankrat i vår snorvärande samfund icke är lige så ivriga eller allereda nu att begynna att använda principer där hör hemma i framtidens världenskultur som dem. Där upplever att Martinus giver dem tröst och hopp om att det väntar en ny världen lige om hjörnet med en annan moral och helt andra värderingar än dem där nu anses som mest passande. För här har vi för mig att se själva roden till de grundläggande oenigheter där i ögonblicket har skapat splittelse bland Martinus intresserade. Vi har alltså att göra med två huvudtyper av människor
där intresserar sig för Martinus världsbilder. Och innanför humanvidenskap, samfundsvidenskap, så bor man titt sådana här generella typer. Och självföljligt är det därför att skära allt ut i papp för att det ska bli tydligt. I verkligheten så befinner sig människor på en skala mellan det här. Alltså det är inte någon människa som är generellt bunden till en huvudtyp. Men alligevel, det är en måde att tydliggöra en diskussion, ett resonemang. Och då har jag funnit att det är två huvudtyper av människor som intresserar sig för Martinus. Vi har pragmatiker och vi har idealister. Och jag vill gärna förklara vad jag menar. Nyckelordet här är den generella strukturen, eller essensen ifölje fenomenologi, är heligt. Det nyckelordet är heligt. Idealisten kännetecknas vid att man erkänner det tredje testamentet som ett heligt verk. Men här finns ju självföljligt intelligensbaserade religiositet, och så finns det människor som ständigt har ämnena tro. Den pragmatiska gruppen består av dem som är intresserade men som är mer samfundsavhängiga och som vänder sig emot allt religiöst. De undgår att ofta att använda den av Martinus själv valt titel på hans verk, det tredje testamentet, och man förträcker att kalla det kosmologi. Människor med mer idealistisk tillgång till verket kan längas efter att den nya världskultur begynner att bli använd snarast möjligt. För dem är det också lätt att acceptera att Martinus verk är religiös med heligt innehåll. Så här är några punkter som visar tydligt vad det är som är förskälligt mellan de grupper. Vi har den pragmatiska gruppen, ser inte något förkert i att Martinus instituts upprinnliga vedtäkter är blivit ändrat och modifierat. Idealisterna reagerar emot detta. Isär då vissa vedtäkter som uttryckligen inte måtte ändras alligevel blivit ändrat. Pragmatikerna ser det som en självfölje att institutets aktiviteter är i harmoni med samfundets gällande lover och drivs efter förrättningsmässiga principer. Idealisterna påberopar sig Martinus önske om att verksamheten ska drivas utan att vara bundet till kommersiella förhåll med överskottskrav. Det må vara bättre lösningar. Pragmatikerna ser inte något förkert i att texter revideras och moderniseras försiktigt för att ge läsaren ett mer nutidigt intryck. Idealisterna hänvisar till Martinus önske om att intet annat än rena stavfejl må rättas. De reagerar särskilt starkt på att Martinus institut inte finner det nödvändigt fortsätta att utgiva Martinus egna oändrade böjer så som det föreligger direkt från hans hand. Dessa ordgrever betegnas nu som historiska. De moderniserade ordgrever uppfyller i övrigt inte fullt ut vetenskapliga kriterier. Pragmatikerna lägger stor vikt på att samfundets lov ska följas och hänvisar Martinus uttryckliga önske om att upphovsrätten ska beskyddas för icke att komma i det förkerta händer. Därför uppfattas rättsprocessen mot fyrklöver icke att vara i strid med Martinus anvisningar. Idealisterna påberopar sig på deras sida Martinus otälelse på de många rådsmöder där fanns sted i det sista år av hans jordiska liv om att institutet icke skulle involvera sig i rättssäger. De reagerar också på att rätten icke tog hänsyn till att Martinus institut hade instillit ordgivelsen av Martinus böjer i original tillstånd, vilket var själva åsägen till hela rättssägen. Att icke förmåade privatpersoner och pensionister med hjälp av loven nu har blivit dömd till att betala miljoner av danska kronor i ersättning resten av livet, ser idealisterna som en direkt omoralisk handling i strid med den ånd och tillgivelse och kärlighet
som Martinus i motsättning till samfundets love och nuvarande tankegång ville introducera med sitt arbete. Pragmatikerna lägger stor vikt på att deras medarbetare är lojala överfor rådets beslutningar och att deras beslutningar inte blivit kritiserade på sociala medier eller i andra offentliga sammanhang. Idealisterna hävdar att meningsfrihet också bör gälla innanför Martinus instituts rammer och att lojalitetskravet i allt för hög grad minner om en hierarkisk verksamhetsstruktur vår chefen och medarbetarnas överordnade har rätt till att avskeda obehagliga personer efter eget skum. Idealisterna följer att pragmatikerna synes att mena att den påtvungna lojalitet överför rådets beslutningar väcktes högre än kompetenser. Det tar sig heller inte hänsyn till de obehagliga människornas följelsemässiga reaktioner. Och det där uppfattar det tredje testamentet som helig, tolkar Martinus dokumenterade instruktioner som en direkt uppfordring till rådet på hans institut att allt material så vitt möjligt ska förvaltas på en måde där, i överensstämmelse med den nya världens kultur. Pragmatikerna, där inte på samma måde uppfattar verket som heligt, menar att det långt från alltid är möjligt att följa författarens anvisningar till punkt och pricka. Driften må tillpassas till härskande förhåll. Spörsmålet är här om Martinus uttalelse är till att stole på när det gäller rent världsliga förhåll. Så någon vill måske spöra Martinus ord och instruktion vilket ska uppfattas som lov. Ja, absolut menar jag. I det minsta när det handlar om hans egna anliggenheter som upphovsman till det livsverk som människor runt omkring hävde att vara inspirerat är. Hvordan kan man vara inspirerad om är det det tredje testamentet men inte respektera de hänvisningar, de anvisningar som Martinus har sagt om hvordan hans verk ska förvaltas. Så det är en märkvärdig oöverensstämmelse, synes jag. Så det gäller om att visa upphovsmannen all behörig respekt. För det kan inte vara sådan att upphovsmannen, han fattar inte någon som helst. Men man intresserar sig för hans analyser som är glimrande, fantastiska, geniella. Men upphovsmannen, han är outdannad och han förstår inte sitt eget bästa. Så det är ju riktigt att man ska efterpröva hans analyser istället för blott att tro blind på allt vad han har skrivit. Men det gäller näppe själva förvaltningen av verket. Vi ska följa författarens egna önskar och intentioner. Vi ska göra precis som han har sagt. Visst man inte är en ansvarig stilling inom Martinus institut och inte är i stand till att få till denna sondring är man måske inte det riktiga stället. De tre testamenten fokuserar odeloken på allkärlighet. Sett från den nya världskulturs perspektiv kan det inte anses för moraliskt försvarlig att upphöra med att ordgive Martinus egna oändrade böjer, anlägga rättssäger och straffa sin nästa. Det ville Martinus aldrig ha gått med till. Istället för att straffa människor onödigt borde vi alla betrakta vår motståndare som medmänniskor där förtjänar att bli älskat. Det är viktigt att hålla löfte, vara ärlig och inte överträda Martinus erklärade instruktion. Så av de två nämnda huvudtyper är Martinus intresserade. Pragmatiker och idealister är det förstnämnte där i lång tid har dominerat den on och den politik som har blivit förd och accepterad bland medarbetarna på Martinus institut. Och det har möjligtvis varit försynes hänsikt på denna måde att skäva den störst möjliga stabilitet med hänsyn till sig bästa i den nuvarande oroliga situation. Men som jag ser det kan institutet inte på längre sikt vara dominerat av mänskligt. Det tar avstånd
straffar det religiösa innehåll i det tredje testamentet och som har svär vid allt vad det har med god och bön att göra, som icke riktigt uppfattar Martins världensbild som heligt. Att nekte att utgive författarens egna av han själv godkände oändrade böjer eller med lovets hjälp tilltvinga sig stora pengebelöp för icke förmående privatpersoner och pensionister kan aldrig ut från mitt perspektiv rättfärdiggör som värande i harmoni med den allkärlighet där genomsyr Martins verk. Därför önskar jag av hela mitt hjärta att det snarast möjligt sker en mental kursändring på det institut som Martinus själv har stiftat som garanti för att hans livsverk vill bli förvaltet i överensstämmelse med den nya världskulturs princip. Tack. Ska vi tage spørgsmål med det samme, Ingemar? Ja, gerne for mig. Ja. Værsgo. Ja. Ja, det er det, du siger, er det hård hud eller en hård hund? Er det ved katolicismen, du siger noget med? Den hårde hud. Er det katolicisterne, der har hård hud, eller er det os, der skal blive hård hud? Nej, jeg mener, at katolicismen fungerede som den hårde hud for at kristendommen, for det skulle være muligt for kristendommen at komme igen og trænge igennem. Ja. For de mennesker, de var så primitive. Ja. Og så mener Martinus at den eksisterer stadigvæk. Samme princip. Ja. Du taler tidligere om nogle partielle sandheder, og der blev jeg også lige lidt i tvivl om, hvad du mente. Nej, men det er mange som mener at det findes kun de sandheder som enhver av oss har selv. Det finns kun subjektive sandheder. Och det är mer populärt i det. Men det är ju riktigt att alla har ju en del av sandheten. Mm. Men det är ju inte den hela sandheten. Nej. Så man, för det att man benäkter att det finns en högre allomfattande sanning. Ja. Men det är ju det som Martinus prövar att ge oss och beskriva för åndsforskare. Så det är kun för ett materialistiskt perspektiv som det inte existerar någon högre sandhet. Ja. Och så tänkte jag också lige på, att du sagde, att det här det kommer sådan lige runt om hjørnet, men hvis han siger, att først virkelig virker om 3000 år, det synes jag ikke er lige runt om hjørnet. Vad är det som kommer om hjørnet? Altså, at Martinus' overordnet, alt hvad han har skrevet, det kommer ligesom til at fungere. Vi kommer ind i det rigtige menneskerige. Så sagde du, det kommer lige rundt om hjørnet. Ja, men det er selvfølgelig i forhold til millioner milliarder år, og så 3000 år ingenting, men nej. Jeg synes, at det er lidt. Ja, 3000 år, ja, men så skal man tænke på alt, som har sket på 2000 år tilbage i tiden. Og det er også det, at innan de närmaste 500 åren så vill det vara med i Kristuspolitik, säger Martinus. Och vad betyder det? Några menar ju att ja, så blir det ju en världsregering. Men det menar jag, det är inte sådant det ska få tolkas. Men Kristuspolitik är ju att många människor blir eniga om allkärligheten, om de principer som är det riktiga mode att leva på. Och det kommer allredan, så att det närmaste århundrade vi kommer att uppleva kolossala förhandlingar. Det blev ju förbott att leva krig, men krigen upphör ju inte omedelbart. Det ska nog erfarenhet till, men det värsta blir ju överstått innan kort tid. Vi upplever ju en form för Ragnarök i det. Altså, rent faktisk, det var sådan pendant til krigen der, så læste jeg i går, at krigen i Israel-Gaza, yeah. Utrolig mange af dem, der kæmper lige nu, det er civilister, som er blevet indkaldt. Det vil sige, folk, der har haft aftjent deres værnepligt, men er under 40 år, men har firmaer, har familier og alt sådan noget. Yeah. Yeah. Og jeg kan ikke huske, om det var 300.000 af dem, der var indkaldt, eller noget af den stil. Yeah.
Og de skriver mange af dem, hvis de bliver indkaldt igen, hvis de når at komme hjem. Og de bliver indkaldt.